Ja, idag ska vi prata om något som vi får väldigt många frågor om till redaktionen. Och det har blivit ännu mer aktuellt nu med corona, nämligen håravfall. Vad beror det på? Vad är naturligt och ärftligt? Och när handlar det om sjukdom? Och då har jag bjudit in Petra Kjellman som är hudläkare. Ja, om man börjar med corona. Det rapporteras överallt att folk tappar håret. Ja, och det är ju inte just coronaspecifikt egentligen, utan det är ju någonting som är ganska vanligt efter en period av akut, till exempel feber, alltså hög feber några dagar. Vi har ju sett det tidigare efter influensa, folk som haft vanlig influensa och hög feber, att man då alltså kanske 2 till 3 månader efter den här febertopparna tappar håret ganska diffust. Man tappar ju inte allt håret, men man kan tappa ganska mycket hår. Och då blir många väldigt oroliga. Men i det fallet så växer de ut sen, va? Absolut. Det växer alltid ut igen. Det kan dock ta lite tid. Det kan ta 6 till 12 månader innan håret är liksom helt återställt. Men man behöver inte egentligen vara orolig. Och det finns faktiskt ingenting heller man direkt kan göra för att få det att växa ut snabbare, utan... Kan man göra någonting? Det är många som undrar, för att få kraftigare hårväxt eller få det att växa snabbare. Det vet jag inte riktigt faktiskt. Det finns ju väldigt mycket preparat på marknaden. Absolut. Men mig vetligt är inte de testade på ett sådant sätt att jag känner mig trygg med att säga att det hjälper. Mm. Däremot så tror jag inte att det är någon fara att använda dem på något sätt. Så att man kan väl absolut pröva lyckan, men jag tror inte det är någon garanti. Men det finns någonting som hjälper faktiskt mot... Till exempel män, och du berättade för mig att det är också kvinnor som har manligt håravfall. Precis, det är faktiskt inte helt ovanligt. Vi vet ju alla hur män ser ut som när man tappar håret. Det blir, man får flikar och man kan bli helt kal. Men faktum är att det finns en undergrupp av kvinnor som har samma typ av besvär. Det ser dock inte likadant ut. Man blir inte... tappar inte håret på samma sätt, men kan få djupa flikar, kan få ofta en bredare bena. Man klagar ibland över att man ser håret igenom och sådant. Och det kan vara att man har ärftlighet för håravfall fast som kvinna. Och då finns det olika preparat man kan använda. Ja, och då har jag bara tagit fram ett, för det finns receptfritt också. Det är receptfria preparat. Men det är någon ingrediens, eller man ska kalla det för substans, som är viktig här. Minoxidilen som man kan använda. Och den bromsar upp det här typen av håravfall. Både män och kvinnor kan använda det. Ja. Och det bromsar upp, som sagt var, mer eller mindre. Det kanske inte funkar perfekt för alla. Men det är ju också så att slutar man använda det så går man ju dit man skulle ha varit, så att säga, om man inte använder det. Så det kan vara att man använder hela livet. Är det någon fara med biverkningar? Inga biverkningar egentligen, mer än att en del kan få liksom rodnad irritation, som lite nästan kontaktallergi, att man kan få. Det kan en del få, men jag läste någonstans impotens. Ja, men det är inte av det här preparatet faktiskt. Det är för dem som använder, när vi då går tillbaka till manligt håravfall, så finns det ju tabletter faktiskt för dem. För man kan ju säga så här, manligt håravfall eller testosteronberoende håravfall, det beror ju på att hårsäcken helt enkelt är känslig mot, man kan säga, en typ av nedbrytningsprodukt från testosteronet. Och både män och kvinnor har ju faktiskt testosteron, fast kvinnor har mycket mindre. Men så är man då ärftlig, och det här är ärftligt, är man då ärftligt känslig för den här nedbrytningsprodukten, så att säga, då går hårsäckarna helt enkelt tillbaka av det. Och de här tabletterna? De blockerar då överföringen av testosteron till den här nedbrytningsprodukten som heter dihydrotestosteron typ. Men så att då blockar man den överföringen, då får man ju mindre av det där ämnet som har en negativ effekt på hårsäckarna. Och då kan man ju bromsa då håravfall. Det här används, måste jag säga, det är indikationer där det är godkänt för män. Och det är män som använder det. Och där har du lite bieffekter, precis som men du säger. Men inte för alla? Alla får inte bieffekter. Nej. Men bieffekt kan vara, precis som du säger, impotens och sådant. Men som sagt, långt ifrån alla får det. Du, om vi tittar på diffusa orsaker. Ja. Där har du gått in på feber, förlossning. Ja, och annan akut stress. Det här är egentligen samma grupp, va? Någon livshändelse, eller förlossning är ju en grej, men det här har vi mer hormonella. Och sen feber har vi pratat om, och den akuta stressen. Det som händer vid de här tillfällena är faktiskt att, om vi bara tar pyttelite om hårets normala fysiologi, så är det ju så att hår har ju en tillväxtfas. Och de växer hårstrået i kanske 3-4 år.
och sen gör det ett uppehåll, bromsar och går in i en vilofas och sen tappas det helt enkelt. Och så sker hela tiden med allt vårt hår. Men skillnaden är att i normalfallet så har vi ungefär kanske 90% i tillväxtfas. Och, så att det, vi tappar ju hår varje dag, kanske 100-150 hårstrån. Så det är helt normalt. Mm. Men det som händer vid de här feber, förlossning eller akut stress, det är att massor av hårsäckar går in i vilofas samtidigt. Mm. Alla bromsar, stannar upp, går in i vilofas. Och då, efter 2-3 månader, då kan man ju tappa alltså 30-40% av sitt hår ibland. Alltså det är liksom, och sen kommer det tillbaka? Det kommer absolut tillbaka. Och det är nog det som händer mycket med de här covid-patienterna. Ja, att man, sköldkörtelbesvär är det ju många som lider av. Men jag har inte kopplat det till håravfall. Både över och framförallt underfunktion kan ge tunt hår. Det är dock lite mer diffust. Så här, det kommer inte så här akut efter så här, att man tappar allt håret på en gång. Så att det är inte lika dramatiskt. Mm. Men det kan man ha, och man kan även ha till exempel, jag skulle säga järnbrist och zinkbrist, framförallt järnbrist, och är absolut kopplat till det här diffust håravfall. Och det kan vara stressrelaterat ibland det också. Det kan absolut vara stressrelaterat. Att man kör slut på depåer. Yes, och långvarig stress kan också ge diffust håravfall faktiskt. Mm. Och sen undernäring, folk som bantar stenhårt kan uppleva att de tappar håret i under de här perioderna. Och det är egentligen samma process, att det går in i vilofas då? Ja, de gör ju det faktiskt, ja. Men inte alla på en gång, som vid det här dramatiska då postfeber håravfallet. Och läkemedel, vissa läkemedel orsakar det då? Det vanligaste är ju olika antikoagulanser, alltså sådana här blodförtunnande läkemedel. Men det finns på nästan varje läkemedel man läser, så kan det stå så här håravfall. Men ja, så att man får väl lite grann sätta det i tidsrelation. Är det så att man precis börjar med ett nytt läkemedel och tappar allt hår, eller tappar mycket hår, kan det ha med det att göra. Men det är svårt ibland att hitta sambandet. Och så ålder, även för kvinnor är ju det. Ja, där har vi ju det. Att vi bara av att vi blir äldre så kommer vi ungefär att förlora runt 30% av våra hårsäckar jämfört med vad vi hade när vi var yngre. Och det kan vara tidigare eller senare hos olika människor. Och det här är människor. Ju laddat naturligtvis att tappa. Absolut. Det här är ju andra typer. Manligt håravfall har vi pratat om. Och att det finns någonting man kan göra åt det för att stoppa. Det tror jag många män blir, framförallt yngre män, tänker jag. Och sen är det det som vi ska prata lite mer om. Vad är det här ordet? Alopeci. Ja, alopeci är ju egentligen liksom håravfall. Men det här areata är ju att man har fläckvis håravfall. Mm. Det är ganska vanligt. Har man otur så kan det gå progrediera, alltså gå vidare till det som kallas totalis. Det vill säga att du tappar allt huvudhår. Mm. Du kan också, men det är väldigt ovanligt, drabbas av det som heter då alopecia universalis. Det vill säga att du tappar allt hår på hela kroppen. Då även ögonfransar, ögonbryn och så. Mm. Men jag vill säga att de allra flesta får faktiskt då bara så att säga alopecia areata. Och då växer det inte ut? Det kan absolut växa ut. Det är en autoimmun process som ligger bakom det här immunförsvaret som på ett eller annat sätt attackerar hårsäckarna. Och det kan, ibland kan vi spontant få en återväxt, och ibland kan vi försöka med lite olika läkemedel att försöka vända det här. Vi har ju med en person som har drabbats av det här, Katarina Löfqvist, som har tappat faktiskt allt hår på kroppen. Hej, välkommen hit! Hej, tack! Katarina, och för det här började, precis som vi beskrev, om du hörde det, fläckvis. Visst var det så? Ja, precis. Det började redan 2004 för mig. Och då var det fläckvis, till frisören som upptäckte det först. Och hur reagerar du då? Man har ju sånt starkt förhållande till sitt hår ofta. Ja. Nej, men det var lite läskigt faktiskt. Första rundan där, att man visste inte vad det var för någonting innan jag kom till läkare och sådär. Men sen när jag väl fick den här diagnosen, så jag fick en lite spännande kommentar av läkaren där, att det är den sjukdomen som Kojak har. Kojak är ju ganska som jag ser ut nu då. För det kanske inte var det bästa just då. Nej, inte då. Men du, det utvecklades åt det hållet sen. Ja, alltså det tog ju många år, för att jag levde ju med detta från 2004 till 2013 ungefär, och där det var fläckvis, det kom och gick, och det växte alltid tillbaka, och det kom några fläckar ibland och någon fläck ibland och så vidare. Men sen 2013 så hade jag blodförgiftning
och var ganska illa däran, så det var väl på vippen så där, eller på IVA i 5 dagar. Och efter det så tappade jag otroligt mycket mer hår. Mm. Framförallt så började jag tappa på ena sidan och det växte tillbaka igen efter ett tag, men då var det helt kritvitt. Tidigare, ja, det här var ju ännu senare på den bilden som ligger uppe nu. För sen så började det, de senaste två, tre åren hade börjat rejält då tappa ännu mer. Så förra året så besökte jag hudläkare igen då, i maj. Men då sa de ju samma där att det är ju alopecia areata, så det är fläckvis och det kan komma tillbaka och så vidare. Men det var ju väldigt jobbigt. Det är inte kul att se sig själv i spegeln på det viset. Mm. Och man försöker dölja det hela tiden. Och... Men nu sitter du som du gör. Har du liksom på något accepterat det? Skulle du säga det? Ja, men jag fick en ny diagnos 19 januari här nu. Där jag då hade tappat i stort sett allt hår. Och då, samma dag som jag fick den diagnosen, så gjorde jag att jag rakade av det lilla som var kvar då. Och det på något sätt kändes bättre. Mm. För just det här när man har väldigt lite och man hoppas på att det ska komma nytt och man tittar varje dag, hur ser det ut, är det värre, är det bättre. Mm. Det var en jobbig press, verkligen. Vad får du... Men, förlåt. Vad får du för kommentarer? Nu har jag ju valt att ganska tidigt gå ut med att detta, jag gjorde en låt bland annat där jag skrev om detta och gjorde en musikvideo. Mm. För jag kände att det var lättare för mig. Och jag gick även ut för mina medarbetare på jobbet och berättade om att jag har peruk på jobbet och jag har nästan inget hår. Och för mig kändes det faktiskt bättre. Mm. Då är folk förberedda lite grann när de träffar mig. Och jag kan jobba med att acceptera det för min del. Men det som är jobbigt är att möta alla andras reaktioner. Ja, just det. Så därför valde jag att liksom lägga ut det öppet och för att förbereda dem inför att de träffar mig på något sätt. Mm. Kändes det bättre. Jag har ju Petra Kjellman som är hudläkare här. Det här är ovanligt, sa du. Ja, det är som ovanligt att det går hela vägen. Mm. Vi ser ju många som har små fläckar men som aldrig liksom progredierar och tappar allt. Mm. Och känner man till varför det går på det här sättet? Nej, jag tror inte att det finns någon som egentligen kan förutspå riktigt heller. Mm. För många frågar ju faktiskt det, men gud, kommer jag tappa allt hår? Det vanliga är ju svaret att man inte gör det. Mm. Men det finns ju inga garantier, men det finns ju inte för någonting. Och det finns heller inga bra sätt att förutsäga hur det ska gå. Vi tror väl lite grann att om man debuterar, så man börjar med ganska kraftiga fläckar och stora områden som blir hårlösa väldigt snabbt, att man har ökad risk att, så att säga, att det blir så. Jag tycker det är väldigt starkt av dig att göra som du har gjort. Du gick ut med en låt som du skrev och du är öppen med det här, för det blir ju annars ännu värre, skulle jag tänka mig, att man försöker dölja och hemlighålla det här. Ja, det förmodar jag som sagt var också. Det är... Katarina, du är jättebra, tycker jag, som ställer upp så här och berättar, för att det finns nog många som inte riktigt vågar det, för vi har ju ett väldigt speciellt förhållande till våra hår. Mm. Jo, det är en känslig sak verkligen. Mm. Jag är med i något sånt forum på Facebook och möter väldigt många, hur många känner helt enkelt. Ja. Och det har jag gjort genom åren också, men jag har valt att göra så här för jag vill på något sätt ändå leva mitt liv ändå. Ja. Ja. Och jag mår ju bra för övrigt, så att jag försöker verkligen jobba med att gå ut med att detta är okej. Okay. Så här är jag. This is me. Tack snälla för att du gjorde det. Du hjälper säkert många. Tack för att du var med. Tänkte jag titta innan vi slutar på när man faktiskt ska söka hjälp, som du tycker. För en del är ju naturligt håravfall kanske, som vi har gått igenom. Men så här när man ska söka vård. Nej, men då tycker jag ju framförallt om man har ett ordentligt håravfall som man inte då hittar någon så här självklar förklaring till. Ja, men jag hade covid eller någonting annat för 3 månader sedan eller fick barn eller något sådant. Då är det väl rimligt att man går till doktorn. För då brukar vi ju testa till exempel då sköldkörtelfunktion, kolla järn och zinkvärden. Men sen är det oftast inte så himla mycket mer man kan kolla. Men är det något sådant fel, då är det ju bara lätt att kompensera upp det, så blir ju håret faktiskt oftast bra igen. Mm.
Givetvis om man har kala fläckar då tycker jag att man ändå ska ha en bedömning om det, vad det kan bero på. Sen finns det någonting också som är väldigt ovanligt, och det finns typer av håravfall som beror på mer liksom kraftig inflammation i hårbotten. Mm. Många kan ju uppleva att det är liksom lite kliar och lite torrt och så, men det i sig leder inte till håravfall. Men har man fläckar eller oftast klåda fram till som där man också ser att hårfästet drar sig uppåt, då ska man gå till doktorn. Mm. För det finns vissa håravfall som processer som gör att man faktiskt kan tappa håret permanent på det sättet. Liksom. Mm, och då är det bra att behandla. Då är det bra att behandla. Vad bra. Tack. Jag hoppas vi besvarade många frågor här, för det kommer hela tiden mycket frågor. Tack Petra för att du kom. Tack.